Och där är vi igång. Sadik vänder och vrider rejält här med Chini. Han lägger över den på ögkanten och driver ner mitt plattbådet. Rygård. Här är Joni. Gustafsson. Kombinerat med Eckert Sandberg på ögkanten med inlägget mot en öppen yta. Och sen är vanligt fri i straffområdet. Och så är det flipperspel och plockar in. Men till slut så får Everdeen undan bollen. Här kan det bli farligt. Vi är optimalt avslutet på tänkande spelare. En liten miss. Mer eller mindre att även om vi ska spela på parkeringsplats så får vi inte använda underlaget som en ursäkt för att kunna hitta sätt att vinna fotbollsmatcher ändå. Och där konstateras att Löjden har större vikt vid konstgräsfrågan med andra ord än den konstgrästränaren. Sadik samtidigt som testar ett skott. Optimistiskt, lågt studsande och utanför. Två herrar som vet hur man gör mål. Och där att se upp med för Häcken samtidigt som man ger bort bollen utanför eget straffområde. 23-årige Polvara. Amane gör det där bra. Han får Rygård där som kommer och lappar Rygård vidare ut på Sadik. Sadik kan utmana. Sadik som bryter in. Sadik som kommer långt och Sadik som avslutar rakt på målvakten Kelleros. Och ramkalas när Ristic görs ner. Sätts under press av Ristic. Och en läcker tunnel från Samuel Gustafsson och sen målen ut mot Lajoni. Mannen Gustafsson. Han bryter inåt. Det var lite Rygård. Vidare ut på Simon Sandberg. Sandberg med inlägget mot Ristic mot en fallande som var Gustafsson och lite allt möjligt. Här blir det för undan Rygård på nytt ut i ögerkanten och Sandberg. Och Eken börjar om. Och en liten smällhöjning från hemmasupporterna. Och man har tappat boll. Håvland som då läser situationen. Viktig bollvinst där när Raman avancerar sen. Men hittar inte fram hela vägen till Ristic. Fridriksson som tar sig förbi och faller i straffområdet. Och domaren signalerar frizonen tidigt. 1-2 om man bara tittar på de Europamatcher man spelat. Säger samtidigt som Fridriksson i den där hörnan en bit över ut. Mycket yta att jobba för Amane. Och här kommer Sadik. Sadik som passar till Lajoni. Lajoni med skott. Nej, Lajoni i mål! Lajoni sätter 1-0 för BK Häcken. Amor Lajoni frälser BK Häcken och får då hoppa och dansa tillsammans med hemmaklacken. Ja, viktigt mål givetvis för Häcken. Får första ordet i det här playoff-drabbningen och för gick det till. Ja, det är ju Rygård som väldigt pigg uppfattar Ramane. Och därefter då Sadik som... Och
Sen slarvar man rejält och så är det en superräddning från Abrahamsson. Men den där räddningen får han väl egentligen inte behöva göra. Om man gör det, man ska ju egentligen. Långt inkast, sen fel att vänta. Jo, här kommer det. Och Sadik som inte får någon träff på den här undanräddningen därefter. Och sen ett långt optimistiskt skott från Ryan Duncan. Men utanför för svenska lag så är ju resan ganska lång till gruppspelen. Och Häcken har ju hängt med hela vägen. Det är ju hela fjärde Europamatchen denna sommar på Bravida Arena som vi bevittnar här. Lajoni hittar Gustafsson i fin yta. Amane får tid och sikta, men sikta väl inte särskilt bra. 3 minuter tilläggstid har ni säkert redan noterat. Snart. Lajoni här. Lajoni med inlägget mot Sadik som nickar den där bollen precis utanför. Första fronten, ja, de där hittar varandra. Black and Yellow har tystnat. Och ja, kontakt, där är vi igång. Kjell Rås, den nederländske burväktaren i Aberdeen. Ingen vidare sådant, för Häcken fick bollen tillbaka gratis. Amane. Försöker öppna en fattning. Rygården plockar upp den här bollen i ett bra läge. Och så har vi Sadik som kan utmana. Sadik som bryter in, Sadik som avslutar. I löpsteget, rakt på Kellerås. Hörnen slås in, nickas in tillbaka, men det var inte en burgaven inspark för hemmalaget. Jag ska försöka göra en bedömning utan att kunna slänga sig in i även Håvlands huvud. Spelet igång i alla fall, kort hörnvariant. Sadik. Tillbaka ut på vänsterkanten, nytt inspel. Och nickas utanför från Valger Lund. Så där, en fin boll fram mot Miowski. Miowski som vänder upp, stark i kroppen, hittar ut på Duncan. Duncan mot Sandberg. Duncan kommer till inlägg. Undan nickat och sen ett skott och sen en jättefin ren parad av Abrahamsson. Och så här ett omställning. Vi läser den situationen. Ja, det hade kunnat bli någonting. Och fortsätter om med pressen. Aberdeen lyckas spela sig ur den i alla fall tills vidare. Clarkson, fin passning. Duncan. Miowski. Och snett inåt bakåt och sen skottet över från Pulvara. Sandberg läser situationen väldigt väl. Rygård med lite yta och tid lägger ut bollen på Sabic. Gustafsson. Lång svepande boll ut på Lajoni. Lajoni med inlägget på Dristic! Men drygt timmen spelad. Här på Hisingen Arena som ni faktiskt heter officiellt i Europas sammanhang. Sandberg. Sadik. Inlägget mot Ristic och sen där på bortre. Ja, fina löpningar från Sadik med straffen. Simon Sandberg utanför bild. Han vågar inte ens titta. Han sitter rukad och den är i marken. Ja, Sadik här med straffen. I mål! Och Ibrahim Sadik. Rygård, Sadik som får tillbaka bollen i djupet. Och Sadik som hittar förbi McGarry. Och sen görs ner. Och får ont. Sadik har ont och blir liggandes. Domaren kan inte ha
har upptäckt där att Sadiq ligger av ont. Samtidigt spelet igång igen här. Eller när McGrath tar bollen. Lägg. Och så tappar den balansen där Fredriksson i straffområdet. Han hittar lite avslut där Brin. Till det där läget är det Clarkson. Clarkson har blivit ring. Clarkson med in läget. Och nicken över från Bojan Miowski. Men vi ska säga att Ibrahim Sadiq fortfarande är... Europa Conference League-gruppspel snarare runt 50 miljoner än vad klubben själva har räknat på det. Men är vi dock inte där. Jamie McGrath, sin bilbiländaren, lyckas inte hitta förbi. Och så är målen löst där för Miowski i straffområdet. Och då är det reducerat. Här är reducerat. Nordmakedonen Bojan Miowski plockar upp bollen. Springer raka vägen mot... punkten och vi ser stor glädje på borta sektionen. Berlin har fått kontakt igen i den här matchen, så här gick det till. När Miowski får bollen och sen så är det Hovland som luras bort inne i straffområdet. Han hamnar helt snett i situationen Hovland, och sen måste man säga att Miowski gör det där för Trefoni. Långt inspel mot Sadiq. Sadiq som tar ner den här bollen. Håller den under kontroll. Sadiq som utmanar. Sadiq som därefter och inte kommer förbi Jack Kennedy. Clarkson fram mot Miowski. Målskytte Miowski som kommer långt och spelar vidare. Och där är Devlin. Och där är bollen i mål. Där är 2-2 i mål. Och det är... Målet var alltså 2-2 nu på tavlan. Och Rygård som tappar bollen. Nej, nu måste de vakna här i hemlaget. Annars kan det här bli en riktig jobbig avslutning på matchen. Sadiq. Rygård. Rygård testar. Och den är rakt upp. Fågel tomma på. Komma mer, för här kommer man på vänsterkanten och slår in bollen hela vägen över till målskytten. Devlin på andra kanten, sätts inåt bakåt och skott på täckande Hammar. Häcken under press, ett spakat BK Häcken just nu. Och den där offside-flaggan, den var nog faktiskt välbehövlig.